Hej och välkommen till Nyfik på Lisen Sundgren. Vår ogräsmatsexpert. Ja, expert. Hur vill du själv beskriva det? Ja, jag tycker ju alltid att det är svårt. Men urtspecialist. På engelska finns det ett ord som heter forager, som jag tycker är bra. Det betyder alltså någon som heter skördar vild mat, helt enkelt. Ja. Alltså, du jobbar ju väldigt, alltså vi har ju en trend nu kring det vilda köket. Mm. Och du har jobbat ett bra tag nu med det. Det som gör mig nyfiken, det är att vad är det som har fått dig gå igång på det här med att titta på de vilda växterna inom gastronomin? För det är ju inte lekkonsten vi har haft, de vilda växterna. Men vi har ju inte talat om det i gastronomiskt perspektiv överhuvudtaget egentligen. Och det är egentligen ganska skumt. Jag har plockat och använt vilda växter i 20-25 år och gick igång på det ordentligt och folk tyckte att jag var jättekonstig. Och sen så för kanske 5-6 år sedan så fick jag kontakt med en restaurang. Då började man liksom se sådär tendenser till att man, det var när det här med säsong och lokalt började växa sig stort. Och så blev jag introducerad för kockarna på restaurang Volt som behövde någon som skördade vilda växter. Och vi fann ju varandra direkt. De är jätteduktiga och kunniga och har väldigt respekt för naturen och råvaran. Och det var så jag kom in liksom i gastronomin. Och det är otroligt givande för att där går jag ut och så plockar jag, till exempel här nere växer det gatkamomill och våtarv och grejer. Och så kommer jag med mina påsar och så höjer de det till någonting så mycket större. Och utvecklar det vidare. Jag tycker att det är fantastiskt. Det är jätteroligt. Men någonting jag också känner det som verkar trigga då, både kockar och andra när man kommer dit. Det är någonstans när du börjar prata om de vilda växterna, prata om ogräsen. Då börjar man komma närmare naturen på något sätt som blir väldigt påtagligt. Mm. Och det är många som blir tagna av det, känns det som. Ja. Och det är det som jag gått igång på. Att just jag älskar ju att vistas ut i naturen. Och om man dessutom då kan samla sin mat. Och det är någonting som jag tror finns i vårt DNA, det här att jaga och samla mat. Det har vi gjort i alla tider. Och nu börjar vi komma tillbaka till, och det är ju mycket det här att det har funnits ett intresse för det lokala, det ska vara så lokalt som möjligt och så naturligt som möjligt. Men jag tror också att det finns en slags tillfredsställelse i att gå ut. För många kockar är ute och skördar själva nu. Och jag ser den här trenden. Jag var i Sydafrika nyligen och var ute och skörda med kockar där. Det var ju fantastiskt. Vilda växter. Att det finns en tillfredsställelse i att gå ut, skörda och gå hem och tillreda sin mat liksom, som man har samlat. Det är någonting urmänskligt i det där. Lika mänskligt och naturligt som att vi ska äta naturlig mat. För det mår vi bäst av. Men om inte det här har funnits i gastronomin, det har funnits i läkekonsten. Och nu ser vi att intresset ökar radikalt och då behöver vi guider. Vi behöver kunskap. Vad har du tillägnat dig din kunskap? Jag har ju gått flera utbildningar, bland annat inom örtmedicin. Och när jag gick en utbildning i USA så insåg jag att, för att jag fokuserade främst på det terapeutiska, men man kommer in på maten också, den vilda maten, och jag blev triggad med en gång. Men när jag bodde i USA så insåg jag att det handlar inte bara om att använda örter för att behandla symptom, utan det är en hel livsstil det här, leva naturligt. Och där blir maten en så naturlig del av det. Och jag insåg att nej, men jag behöver inte bara sitta och ta hand om sjuka människor, utan det är hela den här livsstilen som jag går igång på. Men ser vi har ju naturfolken ligger vi närmare att använda de vilda växterna. Ja. Lär du dig därifrån?
Där lär jag mig, jo förlåt, jag tappade bort mig där. Så då lärde mig, gick jag ut på utbildningar i USA och där lärde jag mig ännu mer om foraging och framförallt att skörda med respekt. Där har vi mycket att lära från naturfolken. För de går ut, jag har haft lärare som har studerat med Maya-folken, som har bott i Guatemala och studerat där, som kommer från Kina, Japan, indianer. Och de går ut, de skördar, de tar så mycket de behöver. De skördar aldrig rent. De förstår att de är en del i ett ekologiskt sammanhang. Där vi inte bara kan roffa åt oss, utan det måste finnas växter kvar till pollinerarna, till djuren och till växtens fortplantning. För att plöjer vi rent så då vet ju, det här kan vi se hos samerna bland annat. Man förstår ju liksom att vi är en del av det här systemet. Tar vi allt så får vi ingen, då får vi inget mer. Så vad många naturfolk har gjort är att de har gått ut, de har bett marken, örten, växterna, trädet om lov. Inväntat svaret, skördat och sen sagt tack. Till och med lämnat en liten offergåva. Man behöver inte gå ut och bygga altare i naturen, men jag rekommenderar att man säger ett tyst tack. Därför att det händer någonting med en själv då också. Man får en vördnad och respekt som vi ska ha för allt som vi förbrukar i jorden. Och det här med det vilda, så känner jag att vi kanske kan för en gångs skull lära oss att konsumera naturen på rätt, på ett bra sätt. Med kärlek och respekt. Ja, och då är där du säger det här med att vi ska vi nu, har vi något som är så, har blivit så populärt, så behöver vi alltså tillägna oss kunskap så vi beter oss på rätt sätt, så vi inte föröder det som är värdefullt. Vad skulle du, om du ville rekommendera någonting då? För det tycker jag, för mig då som lever på landet, jobbar med ekologi, så är det där så otroligt centralt. Att vi inte går ut och exploaterar, för det har vi gjort så många gånger. Och det är ju det att man är utan ondska, utan och illvilligt i sinnet, ändå föröder. Exakt. Men apropå det här, var jag fått min kunskap dels genom utbildningar, men också för att jag har bläddrat i floror, jag har fotograferat, jag har pressat, jag har tittat, jag har smakat, doftat, testat. Och det är den kunskap, det är så man måste göra för att tillförskansa sig kunskap. Ett kunskapande kan man tala om. Jag kan gå ut med folk i naturen och visa, det här kan du äta, det här är bra för det och det. Jaha, säger folk, och så tar de en bild på mobilen. Men om du inte sen går hem och med den här växten, säg att du tar en, ja men här är en liten kirskålsblomma. Om jag säger så här, ja men den smakar bäst. Jaha, så går man hem och tänker att den smakar bäst. Men du kanske inte har liksom smakat på den själv och undersökt den. Och vad tycker du om den? Tycker du att den är god? Du kanske inte ens tycker att den är bäst. Det är så vi kan lära oss någonting. Hur påverkas, tycker jag om den här överhuvudtaget? Hur påverkas jag av den här urten? Blir jag pigg? Blir jag glad? Tycker jag att den är äcklig? Tycker jag att den är god? Där kommer kunskapen. Jag funderar på en annan sak när jag pratar med dig, det, och som jag blev nyfiken på. Du kommer utifrån ett terapeutiskt perspektiv då, med örter, och sen går du över in i gastronomin. Skulle man kunna prata om en läkande gastronomi rent av? Är det gått för långt? Eller? Nej, tvärtom. Därför att vad jag insåg efter många år i terapeutbranschen, utbildade mig till örtterapeut och till homeopat, jag satt med folk, men så insåg jag att, och också efter min egen livsresa, så har jag insett att det är hela hur jag lever hela min vardag, det där är medicinen, inte att hålla på med massa kurer eller ta piller eller gå till doktorn så fort jag får en förkylning, utan det är i varje dag, i vad jag äter, hur jag har mina personliga relationer, allt som jag gör, min vardag, luften jag andas, och att man njuter och har det bra, tycker jag att det är god mat, det är hälsa. Inte att göra uppoffringar och avkall på vad man egentligen har lust med. Så där tror jag att gastronomin verkligen kan göra mycket. Den kan... Skulle man kunna tänka sig att man är
Ja, men du vet, jag känner mig lite hängig. Jag undrar om det inte är något på gång här. Nu ska jag tillaga en kirskålssallad där, för det är så bra. För då mår ja, jag men bra varför igen. Inte? Eller om man vet så här, ja, jag håller på att bli förkyld. Ja, men då kan man ju till exempel använda sig av ingefära eller vitlök eller stärka immunförsvaret med lite nässlor och kirskål och sådär. Men då kanske man äter sånt. Inte när man förkylningen är i en akut fas. För det är bara en sak att göra, och det är att gå och lägga sig. Inte ens, inte ta tabletter eller någonting. Då vill kroppen vila. Men när man känner att förkylningen är på gång, eller jag skriver om det här i Lisens gröna värld, hur man på hösten kan anpassa sin livsstil så att man stärker immunförsvaret inför vintern. Och det är ju mycket genom maten, genom att använda örterna och kryddorna. Och då ska maten bli god. Det är inte så här att man proppar i sig grejer som man inte tycker om. För att det sätter igång en ohälsa, liksom en stress i kroppen. Så att jag tror absolut man kan äta sig, inte bara äta sig frisk. Allt är inte maten, det är också hur vi trivs med våra liv och jobb och arbeten och sådär. Och relationer, men absolut att maten kan så spela en roll. Örterna skulle kunna, och de vilda växterna skulle kunna leda oss emot en mer medveten gastronomi. Absolut, mm. Absolut. Och det har faktiskt bekräftats att det finns ingenting som är så näringsrikt som att äta späda gröna blad. Och sen kan det vara spenat eller rucola, men de här vilda växterna som har fått kämpa mot väder och vind och utvecklat en stark överlevnadskraft, ett starkt immunförsvar. Alltså, det är bland det bästa vi kan äta. Vad är det då? Harsyra. Harsyra, ja. Ja, mm. Jättegott. Väldigt gott. Mm. Innan vi tittar på några av de arter du har med dig här, så tänkte jag bara fråga, du har skrivit några böcker. Ja. Och du har kommit till det stadiet att du vill dela med dig nu utav din kunskap. Ja. Mm. Ja, så min ambition är ju inte att hitta fler krogar att skörda åt. Jag har verkligen inte tid att vara ute och skörda egentligen. Mm. Utan vad jag märker är nu när jag har haft en del unga kockar med mig ut i markerna, att det finns en enorm, alltså de är jätteintresserade, men det finns en enorm okunskap. När jag märker att unga människor idag inte känner igen en vitsippa eller en dagghåpa, jag blir alltså gråtfärdig. Men att sätta sig och gråta hjälper ingenting. Så vad jag brinner för är att sprida kunskapen, artkunskapen, hur skördar man hållbart, detaljkunskap, som till exempel, ta den här rybsen. Ja, men vadå rybs, hur äter man den? Jo, men på våren tar man bladen och sen kan man äta knopparna och sen kan man äta blommorna och sen kan man äta fröna och göra senap på dem. Så att man också får den här detaljkunskapen om vilken del av växten är bäst när och hur använder jag den. Så det kommer ett litet hjälpmedel ut på bokmarknaden förhoppningsvis nästa vår. Men absolut, ut och sprida kunskap och lära mig, framförallt fortsätta lära mig. Men jag tänker så här, i en allt mer urban värld så tänker jag att du blir ju, det här är ju, du har ju en jätteviktig uppgift alltså. Ja. Att väcka fascinationen för naturen och livet. Ja, för att vet du Hans, att till syvende och sist, och det var därför jag började hålla kurser. För det var så min resa började, att jag bara blev fascinerad, blev nyfiken på livet, jag ville leva. Alltså allt blev bara, jag kände mig delaktig i ett sammanhang. Och när jag går ut med mina vandringar, jag bryr mig inte så mycket om folk börjar skörda nässlor och kirskål sen, utan det är just att väcka den nyfikenheten, fascinationen inför naturen. Därför att jag inbillar mig, jag må vara naiv, men jag inbillar mig att när den växer, den kan man inte moralpredika in i någon eller banka in, utan den måste man varje människa få uppleva själv. Då tror jag att man blir mer aktsam om inte bara varandra, men också hur man lever och vad man äter och konsumerar i sin vardag. Men får man en relation till naturen, får man en relation till knoppen som spricker, fågeln som svingar sig i luften, så går ingenting som går ur den, eller hur? Nej, och känner dofterna.
Tänk på skillnaden att cykla ut en dag i mars när det är så här motvind och hagel och det är kallt, men det finns ändå så här frisk, kall doft. Och sen så idag när jag cyklade ut, det luktar syren, det luktar rubs, det luktar kirskål, det luktar nu börjar fläden komma och det luktar kattpiss och så alla de här dofterna tillsammans. Det är underbart. Man känner att man känner sig levande. Och sen med din kunskap så börjar det dofta gastronomi, och det tycker jag är så fascinerande då, att vi kan liksom knyta ihop på någonting. Ja. I det hållbara samhället får gastronomin en mer central roll, och det du gör blir det så uppenbart att det är på det sättet. Ska vi gå ner och titta på några av de arter du har med dig? För absolut. Jag tycker det här är ju hur spännande som helst. Ja, det här är en liten blomma. Jag ska visa bladet alldeles strax. Men ser du, om du smakar på det här lilla fröet. Den här lilla kapseln, frukten. Ja, den är inte riktigt mogen ännu, men nästan. Ja, vet du vad det är för växt? Om jag säger att det här är blomman som är som en liten vit vippa. Och det här är spetsen av bladet som blir stort. Den blir hög, den blir lika hög som du och jag. Spansk körvel. Ja. Och den är ju fin, för den när den kommer till... Det här är ju en av kockarnas favorit. Och det här är fint för att den är ett exempel på, först på våren så kommer de här smakerna som gräslök och lök, tror det smakar lök. Sen kommer det beska smaker, kirskålen och mycket av det beska, och det är bra för kroppen då. Nu så kommer de här syrliga som harsyran till exempel och ängsyran, och sen så också söta som körven, spansk körvel, den är ettårig. Och där kan du använda blad och blom och frökapsel eller frukt. Och den är både vacker och väldigt god. Visst är den det? Ja. Sen så har vi en rolig som de flesta brukar säga så här. Åh, den brukar jag använda och mata mina marsvin med eller höns. Eller... Och den heter också på engelska chickweed. Chick som är chicken. Och på svenska så heter den nate eller våtarv, men den heter Stellaria media. Det där är en viktig grej, att kunna vetenskapliga namnet på artnamnen på arterna. Och dessutom så är man ju riktigt partyhjälte om man kan börja dra de där latinska namnen. Eller hur, ja. Man känner sig lite liksom, så här. Ja, visst. Ja, men har ni käkat någonstans? Kolla, det är Stellaria media på middagen ikväll. Ja, det är myrris odorata. Ja, men det är underbart att svänga sig med. Men det här, den är jättefin tycker jag som en liten salladsgrönsak. Folk håller på och groddar. Jag säger gå ut och plocka våtar istället. Mycket enklare. Och den anses medicinskt vara lymfrenande och väldigt näringsrik, mycket mineraler och klorofyll, så att den är både god och stärkande, och jag tycker den är bra. Den är inte så mycket smak, den är ganska mild, lite söt, eller hur? Ja. Men trevlig grönsak. Och sen så hade vi harsyran, den pratade vi om. Den har ju en syrlig fin smak och kan användas som sorbeter och glass och till allt möjligt, pesto. Vad har jag? Jo, här har jag en rolig smak. Det här är ett litet blad. Det här är en växt som också blir nästan manshög och får en gul krämfärgad vippa om några veckor. Vet du vad det är? Det är ett älggräs eller älgört, Filipendula ulmaria. Och den smakar, det är en jättespeciell smak, den smakar lite bittermandel. Eller salicylsyra. Det var också den första huvudvärkstabletten kan man säga. Antiinflammatorisk, stärker immunförsvaret. Blommorna använder man göra medicin mot huvudvärk för i världen, och blommorna kan man göra saft på precis som med flädersaft. Min hustru som jobbat i sjukvården hävdar att det är en av skälen till att hon inte kan äta älg och älggräs. Jag just för att det påminner om sjukvården. Ja.
Det gör ju det. De här huvudvärkstabletterna man fick. Och sen så har vi ett blad här. Och det här är väl en känd... Om man har en åker och har den full av såna här, så svär man rätt mycket över dem, sannolikt. Det är ju kardborre. Man svär jättemycket. Eller hur? Men vet du vad du gör? När du ändå håller på att svär och har massa kraft i det, gräv upp roten på det första året. För den är tvåårig, så den blir en stor bladrosett. Andra året blir den en hög med massa kardborrar. Men första året, då kan du ta roten på våren eller hösten, för då är ju all kraften i roten, och så äter du den. Det är en vanlig grönsak i Japan bland annat. Gobo kallas den för. Jättegod. Sen kan man äta skälkarna på de här späda bladen också. Det har jag faktiskt aldrig gjort. Men jag tänkte jag tar med mig ett blad idag, så kan vi smaka på det sen. Ja, så kardborrerot till hösten, det är jättegott. Smakar som svartrot. Lite sötare. Tack Lisa. Nu har vi gått bara lite grann utav det vilda skafferiet. Det finns så mycket mer att upptäcka. Så att vår uppmaning är att gå ut och upptäck naturen. Plocka det ätbara. Ta med goda guider så ni får kunskapen med också. Så jag räknar med att vi får prata igen, Lisen. Tack så mycket för idag. Det hoppas jag verkligen. Jag har stora planer. Tack. Tack.